Frida Hansdotter tog idag säsongens första världscupseger. Svenskan var snabbast av alla i österrikiska Allienz efter första åket i slalomen och höll hela vägen i andra och vann 700 delar före schweiziskan Wendy Holdener. Säsongen har i övrigt börjat strålande för Hansdotter som nu saknar konkurrens från värsta rivalen från förra året amerikanskan Michaela Shiffrin. Schifrin skadade sig under världscuphelgen i år i december och missar resten av säsongen. Men tre starter har inneburits tre pallplatser för Hansdotter, som nu utökar sin ledning i slalomkuppen. Det enda den svenska alpinstjärnan har saknat är en seger, och idag kom den alltså. Segern är också Hansdotters tredje i karriären. Och hon ligger för nuvarande tredje i den totala världskuppen, efter amerikanskan Lindsey Vonn och schweiziskan Lara Gutt. För övriga svenskor idag gick det både upp och ner. Maria pite blev näst bästa svensk med sin elfte plats. Anna Sven larsson slutade på plats 20 och Emily Wikström blev 22.